Alf. Alf, kommer du då? Ja. Här är en hona. Och det här är två hannar. Oj. Akta dig för klorna, Alf. Dina spettar där. Mina spettar, ja. Tjena, mina, tjena min spett. Fatso, you're a real fatso. Alltså, är det så att du har en där, pappa som har fött upp dig alldeles ensam? Om det är ensam? Samma mamma, då har hon varit jävligt produktiv på kort tid, va? Mm. På 4 dagar eller någonting sånt. Eller börjar de inte utveckla? Jo, men de måste ju ruvas på en gång. Oj, vad snyggt. Mm. Så, ska jag bara få dit den lite. Det var inte första fågeln du ringade efter. Nej. Nu ska vi köra vingen på den här då. Jag kanske håller i den då själv, tror jag. Ja. Så. Jag tycker att det har blivit lättare. Kolla vilken snygging. Wow, den där. Det, vilken röding. Vilket tillskott till Båtfors vitryggs. Och vingen är ...90 precis på den. Det är en hanne. Vinge 90 mm.